Ja, mina damer och herrar, Gagarin här. Ja, idag är det den 21 juli år 2014. Klockan är 17:40. Jag sitter uppe med, wow, laptopen här. Och uppkopplad till en mobil bredband här. Kollar in installation av hur man ska installera wifi-bredband här. Så istället för att köra via mobila nätet. Men det är en annan historia. Det här är byn Tekmin. Mitt i dalgången här, mitt i hjärtat av Serbien, forna Jugoslavien. Här är våra grannar. Mickey kom hit. Jag sa alldeles nyss när videon började så var det Mickys pappa och Mickys son, jag tror han heter Stefan, som kom hit körde upp för backarna med traktorn med några säckar med, kan det vara, vete eller vetemjöl. En av byns flitigaste familjer. Här är deras hus. Jag sitter uppe på vår takterrass. Ser ut så här. Oj, nu har jag traktorn. Kommer ut igen. Idag har det varit väldigt varmt. Det är väldigt varmt. 35 grader. I solen. Det måste vara mer. En av de varmaste dagarna som har varit här sen jag i alla fall har varit här sen den 10 juli, nästan 10 dagar. Väldigt vackert här. Där borta ser vi andra sidan av dalgången, någon by längst upp. Jag har inte klart för mig namnet på det. Det bor väl ungefär cirka, ja, mellan 50 och 100 000 personer här i dalgången. Så långt man ser härifrån finns flera byar. Tekmin bor 1 000 invånare. Här bakom oss har vi Sretko, eller vi kallar honom Rus. Där bor han. Sretko har jobbat i Sverige under många år. Nu är han pensionär. Väldigt tjusig entré här med massor av fina tjusiga blommor. Hans barn, hans två döttrar kommer vilken dag som helst från Sverige och ska hälsa på här. Här har vi en typisk elstolpe som det ser ut här. Oj, jag gillar den här plastflaskan ovanför lampan, alltså för allmän belysning. Måste vara någon mysko-isolering. Här är trådar direkt, det är väl 380 volt. De är väl helt oskyddade. Där har vi våra träd, de krockar med vårt träd. Där, ja, just det. Kan bli en nice kortslutning här tror jag. Där får de nog såga ner några av grenarna på vårt träd. Här är våran trädgård. Nu finns det ingen som klarar av att sköta den sen farbror gick bort för något år sedan. 2011 var det väl? Jo, augusti 2011. Här i hörnet av Mickeys tomt ser man det här taket på deras gamla brunn. Innan man fick vatten här. Ja, nu går traktorn igång igen. Oj, där har vi en konvaj som gick förbi nere på gatan. De här maskinerna är kul att kolla på när de kör alltså, ute på en veteåker och skördar. Tröskar samtidigt. Samma maskin har man använt snart i 30 år. Vi kan se när de kommer ut utkörande med traktorn här. Bakom har vi Gotses familj, hennes mamma Roja. Vi barn som växte upp här föddes på början på och mitten av 60-talet, början av 70-talet. Vi brukade leka ihop tillsammans i den här backen. Rakt fram har vi Neshas tomt. Ser man här lyktstolpen rakt framför oss, en all bråte. Det har varit någon himla dividerande om det mellan familjerna. Så de står inte på god fot med varandra har jag förstått. Just nu. Synd. Just det, så är Dragan här nere och håller på och påtar och fixar i trädgården. Med någon räfst, det kommer väl här uppe så småningom.
Just det, här ser vi den här svarta kabeln som går där och sen upp till Mickes hus och sen går vidare till Rossos. Det är telefonledning. Enligt Ross så kostar det då att, vad sa han? 1000 euro att dra in telefon här för några år sedan. Det är alltså 10 000 kronor. Lite mycket, jag vill skrämma dig, men när jag såg att du hade telefon hade du kanske tappat. Ja, det hade jag gjort. Här är vi Felix. Felix, vad har du gjort idag då? Eller pappa lite. Men annars är ju fixat till jättefint där nere. Du skulle hjälpa mig med stegen. Ska vi ta ut den eller? Ja. Ja, det kan vi göra. Just det. Vi filmar lite grann till här på huvudgatan här nere. Nu kommer de här stora lastbilarna som kör jord uppifrån högst upp byn. Det kör väl ungefär... Är det inte 70 lastbilar per dag? De lastar ungefär 20 ton. Så ungefär kommer lastbil var tionde minut. Och de kan inte köra fort. Alltså. De måste ju köra långsamt på de här vägarna. Det som är kul att vara här är ju att man hör ju alla duvor här låta. Och så hör man... massa andra fåglar. Just nu, eftersom det här är eftermiddag, klockan är strax 18, så är det en massa mänsklig aktivitet. Ja, de här mystiska ljuden man hörde, det är våra små valpar här som är, undrar om inte det är Ida som leker med dem. Ja, det. De har sovit hela eftermiddagen. Det här måste vara hundarnas paradis just nu. Där har vi en hund. Det är Mickes hund. Han lägger sig där i hörnet och myser. Så om du går och ser någonting borta, Felix, trillar du här så kan du slå ihjäl det, så gör inte det. Så. Man ser kraftledningar här. Kraftledningsstolpar på andra sidan dalgången. Kanske det syns i kameran. Nu kommer han och Mickes son här med traktorn igen. Nu ska de ut och jobba igen. Eller vad de nu gör, ska se. Jag tror inte han vet att vi filmar dem. Det blir ännu roligare, ska vi se. Nej, de beslöt att idag var det färdigjobbat. Och nu har man duvorna här. Och en moppe. Där, en duva som sätter sig. Där är den. Oj. Just det, sen om man tittar rakt fram här så ser man den internationella motorvägen som går tvärs genom dalgången, och den börjar någon gång bortom Nisch vägen, går mitt i dalgången, sen fortsätter den bortom Leskovac där det blir lite bergigt, alla Österrike. Så, och motorvägen tar slut efter Leskovac. Nu sätter sig duvorna här förresten, kolla, nu flyger de iväg. Försöker para sig. Ja, typ något sånt. Ja, det här var en inspelning i byn Cheknin. I mitten i hjärtat av Serbien, forna Jugoslavien. I sommaren 2014, 21 juli. Klockan är strax 18. Här uppe på terrassen finns Felix. Hej Felix, vad gillar du? Vi har ju varit några gånger på terrassen. Där är min listus, den här antennen vi skulle ha till wifi som jag inte hann få igång. Var det 2010 eller 2012 vi var här? Nu kanske vi kan fixa innan vi sticker. Jag får se. Vi har hittat ett bra företag som kan leverera wifi-bredband här. Kan vi sätta upp en webcam här? Kan vi kolla hur det ser ut här? Eller något sånt. Vi får se. Klart slut för denna gång.